Hej! Jag heter Jenny Klingberg och jag jobbar i Botaniska trädgården här i Göteborg. Och just nu så står vi i Botaniska trädgårdens arboretum, alltså vår trädsamling. Och jag vill berätta lite om ett forskningsprojekt där jag är med. Där vi håller på att ta reda på vilka träd som är bäst på att ta upp luftföroreningar och på det sättet rena luften. Varje år så dör ungefär 7,500 människor i förtid i Sverige på grund av luftföroreningar. Och det handlar om lungcancer och andra påverkan på framförallt luftvägarna. Och som vanligt är det de som redan är sköra som drabbas värst, äldre, sjuka. Och då har ju ändå luften ganska ren här i Sverige jämfört med många andra platser i världen. Så därför är det fantastiskt att träden och grönskan i städer kan hjälpa till att rena luften. Det är nämligen så att på bladens yta så finns det små öppningar som då används för att ta upp koldioxid för att växterna ska kunna göra sin fotosyntes. Här i Botaniskas arboretum växer ju ett stort antal trädarter på ganska nära varandra. Och därför har de samma exponering för luftföroreningar. Så det här är en väldigt bra plats att ta reda på vilka trädarter som är bäst på att ta upp luftföroreningar och därför rena luften. Så vi har provtagit 12 olika trädarter här. Både barrträd och lövträd. Det gjorde vi 2018. Och så provtog vi då samtidigt luftföroreningar, alltså halten av de här föroreningarna i luften. En av arterna som vi provtog här i arboretet var björkarna här bakom mig. Och de visade sig vara ganska bra faktiskt på att ta upp luftföroreningar. Vi provtog både i juni, precis när bladen hade slagit ut i början av växtsäsongen, och i september när det var nästan dags att börja fälla löven. Och kunde då se att den hade tagit upp ganska mycket av de här föroreningarna. Det här trädet bakom mig är en lärk och den har vi också provtagit i det här projektet. Det är ett barrträd men den fäller faktiskt sina barr på hösten, precis som lövträden gör. Den här arten tog upp väldigt mycket av de här pH-föroreningarna. Samtidigt så har den också ett rykte om sig att vara känslig för luftföroreningar, att inte trivas på platser där det är mycket luftföroreningar. Och det är också viktigt att tänka på när man ska välja arter att plantera i städer. För man måste ju såklart välja arter som är bra på att ta upp luftföroreningar, men de måste ju också trivas och kunna växa och må bra. Annars så kommer de inte kunna göra de här nyttorna för oss människor. Hur gör man då för att få ner blad och barr från de här rätt höga träden? Jo, vi fick helt enkelt specialbeställa en stångsekatör som man kunde dra ut så den kunde bli hela 20 meter lång i kolfiber för att kunna komma åt grenarna på de högsta träden. Och sen gällde det då att helst inte röra dem i onödan och samla ihop de här bladen och barren. Sen skickade vi dem till ett labb i Lund där vi har en samarbetspartner som också forskar om just pH. Det här forskningsprojektet är då ett samarbete mellan Botaniska trädgården och Göteborgs universitet och även då Lunds universitet. I städer idag så är det ganska få arter man planterar. Och det kanske inte är så konstigt för det är dyrt att plantera träd och man vill ha något som man vet funkar. Men ett tag var det nästan 50% av stadsträden som var lind. Och lind är ett jättefint träd. Men vad händer om det i framtiden kommer en sjukdom eller någon insekt, parasit, skadedjur som går på just lind? Då skulle vi förlora jättemycket av stads- och gatuträden i stan. Så man arbetar väldigt mycket för att hitta nya trädarter som skulle kunna passa att vara i staden och kunna trivas i stadsmiljö och kunna leverera ekosystemtjänster där eller nyttor för oss människor.
När man väljer vilka träd man ska plantera i städer så handlar det ju både om vilka som är bra på att rena luften, men vi får ju väldigt mycket andra nyttor också av träd som är viktigt att ta hänsyn till. Och allra viktigast är nog att ha en mångfald av träd, många olika arter. För vi vet inte riktigt vad som väntar oss i framtiden. Det är klimatförändringar, det kan komma skadedjur eller sjukdomar och vi vet inte vilka träd som klarar de här utmaningarna bäst. När vi jämförde de här olika arterna av träd så kunde vi se att barrträden ofta var de som var bäst på att ta upp luftföroreningar. Och de tappar ju inte heller sina barr på vintern som lövträden gör. Det är ju väldigt bra för då kan de fortsätta ta upp luftföroreningar på vintern när det ofta är väldigt dålig luftkvalitet. Av lövträden kunde vi se att björk var väldigt bra på att ta upp luftföroreningar. Och det var lite otippat åtminstone för mig eftersom man ofta får höra att hårigare blad det är desto bättre är de på att ta upp luftföroreningar. Men av de arterna som vi såg så var det inte de håriga arterna som stack ut. Det här forskningsprojektet har visat att träd kan ta upp luftföroreningar och på det sättet bidra till att luftkvaliteten blir bättre. Och då minskar ju exponeringen för luftföroreningar för oss människor som bor i städerna. Den här kunskapen är ju viktig när man ska utforma hållbara städer och planera hur städerna ska se ut. En sak som är viktig att komma ihåg när det gäller luftföroreningar är att det är stor betydelse var man planterar träden. Om man till exempel har ett trångt gatorum med mycket trafik där det kanske är höga hus längs med kanterna, då kommer omblandningen och utspädningen av luften att försämras. Och då blir det lokalt på den här gatan sämre luftkvalitet. Om man då väljer att plantera träd där också så kommer omblandningen och utspädningen bli ännu sämre och det blir ännu sämre luftkvalitet. Så det är alltså bättre att plantera träden där det är bra omblandning ändå av luften. För den här processen att det ska spädas ut när luften blandas om är väldigt viktig när det kommer till just luftkvalitet. Sen är ju den allra viktigaste åtgärden om man vill förbättra luftkvaliteten att minska utsläppen.